Välkomna till del nummer 6. I den här delen så ska vi ta och skapa oss ett litet formulär. Och sen så ska vi ta och med hjälp av Silverlight, eller förlåt, med hjälp av Visual Studio, styla till det här dokumentet lite grann. Naturligtvis så finns det funktionalitet i Visual Studio för att kunna få att saker och ting som man gör i Silverlight ser ut på det sättet som man önskar, såklart. Så vi ska börja med att göra ett litet formulär och se till om vi kan styla till det där formuläret lite grann. I vanlig ordning börjar vi med att dra igång Visual Studio. Skapar oss ett nytt projekt som vi kallar för 6 VS Stil. Och i det här projektet så vill jag i vanlig ordning ha lite rader och lite kolumner. Så vi börjar med att skapa oss en bekant gammal grid layout. Jag vill ha lite rader, som sagt. Row definitions, och det jag vill ha här är ett antal rader helt enkelt. Låt oss säga att raderna är precis så stora som de önskar. Så ser jag till att Visual Studio tar och delar upp det där efter bästa förmåga. Jag vill ha lite kolumner också. Jag vill ha en kolumn som är 150 pixlar bred. Sen så vill jag ha en kolumn till som tar upp resten av skärmen. Så där har vi skapat oss lite kolumner. Dags att fylla kolumnerna med något. Låt oss säga att vi skapar oss ett litet textblock som landar i rad nummer 0 och kolumn nummer 1. Och texten ska vara för namn. Sen vill jag skapa mig ett par stycken till innehållande efternamn och ålder också. De bör landa i olika rader, dessa. Så, då har vi skapat oss tre stycken textblock för det där. Och sen efter det så vill jag ha möjligheten att kunna mata in text. Jag skaffar mig en textbox för varje. Ränger dem i rad nummer 0 och i kolumn nummer 1. Och så vill jag ha tre stycken sådana, en för vardera. Kan vi titta hur det ser ut än så länge. Urtjusigt. Hoppa tillbaka till Visual Studio. Och nu ska vi lägga till lite fler saker. Jag tänker mig att vi vill ha en... Förlåt, här ska det stå nolla förresten. Kolumn nummer 0 som vi vill lägga till texten i. Titta på hur det där ser ut igen. Jag tyckte det var någonting som saknades. Där. Förnamn, efternamn, ålder och tre stycken inputrutor här. De är jättestora inputrutorna och den enkla anledningen att vi sa helt enkelt att de ska vara hur stora det nu behövs i den där. Efter det där skulle jag vilja ha tre stycken buttons. Och snabbt och smidigt så lägger vi ju buttons i en stack panel. Med hjälp av en stack panel så kan vi då placera de här på ett ganska tjusigt sätt. Kolumn nummer 2 och rad nummer 3 bör de landa i. Orientation vill vi säga till horizontal så att de inte landar under varandra. Och sen så lägger vi till våra tre knappar i den där.
Låt säga att det står spara nästa, ta bort på de här knapparna till exempel. Och så tittar vi hur det där ser ut. Så, inte det vackert, men det fungerar. Fungerar räcker dock inte alltid, så det vi vill göra är till exempel att få lite fason på hur texten ser ut. I den här sektionen berättar vi ju att det ska finnas lite text här. Vi kan då lägga på lite utseende på det här. Till exempel så kanske vi vill byta typsnittsvariant. Så att vi vill ha en Verdana som ska vara lite större. 16 punkter säger vi. 16 punkter fetstil till och med. Och så lägger vi lite margin på det där. Kopierar vi den där texten och lägger på de andra textrutan också. Så där, nu har vi då lagt lite snyggare typsnitt på just den där också. Vi kan fortsätta det här med att på våra textboxar lägga lite utseende på den där också. Låt oss säga till exempel att vi istället vill ha dem placerade långt upp, vertical alignment top. Vi vill ha en specifik höjd på dem, låt oss säga 25 pixlar hög. Vi vill ha lite marginal, låt oss säga att 5 blir en bra marginal. Och sen så vill vi byta lite typsnittstorlek på de här rutorna också. 14 punkter låter fint. Verdana får duga på den där också. Sen kan vi då sätta att vi vill ha en viss foreground color, det vill säga en färg på det man skriver in dem. Låt oss säga att vi vill ha en liten blå text på det man skriver och en background color. Wheat är ganska tjusig. Den blir lite gulaktig sådär. Vi kopierar allt det där. Vi har lagt på den där. Och så lägger vi det på de andra också. Där har vi då skapat oss lite utseende skillnad på de där. Och det bör ha gjort ganska gott. Vi prövar hur det ser ut. Så där. Med tämliga små medel så har vi då fått den här texten att bli lite tjusigare helt enkelt. Men vi kan se till exempel om vi skriver någonting här så ser vi att det dyker upp som blå Verdana och så vidare. Avstånden mellan de här raderna känns inte helt optimal. Det finns ett snabbt och smidigt sätt att lösa det på. Under row definition så kan vi berätta hur högt saker och ting ska vara. Vi kan till exempel i den här rutan säga höjd är lika med auto. Det innebär att Visual Studio kommer att känna av hur högt det bör vara för att se så bra ut som möjligt. Vi testar hur det ser ut efter den där lilla förändringen. Det ser klart trevligare ut. Knapparna här nere, de har vi nästan lust att göra någonting åt också. Som vi ser så är de ju för tillfället helt ostilade. Låt oss säga att vi lägger en specifik bredd på dem på 75 pixlar. Vi väljer dessutom att ha lite marginal runt knapparna också. 5 pixlar låter bra. Vi kan säga att vi vill ha Verdana-typsnittet på dem också. Och låt oss säga att vi använder fontstorleken 11 på de där knapparna. Blir så bra gissar vi på, så det kopierar vi in och lägger på allihopa med en gång. Och så tittar vi hur det ser ut. Så där, börjar se bra ut. Liten detalj som saknas är väl kanske att ha en liten marginal runt alltihop. Och det är inget konstigt att ändra det. Vi går tillbaka till vår XAML-fil och i gridden
lägger vi till en marginal på låt oss säga 25 pixlar och så tittar vi hur det ser ut nu för sista gången. Där har vi den. Vi tog ett helt vanligt standardiserat formulär och så la vi på lite properties på den där för att byta typsnitt lite här och var och lite färger och sånt där. Och det blev ju klart trevligare att titta på. Vi ska ta och promenera vidare på precis samma tema i nästa del. Och det vi ska göra då är att vi ska göra precis den här grejen fast vi ska göra alltihop i Expression Blend istället. Och ska vi se hur Expression Blend står sig på de där bitarna. Tack så länge!